Yes, då är vi, kör vi dag två här. Vi kommer köra en mindre fjällsjö. Det är kallt i vattnet. Jag har varit där förut och var det riktigt bra fiske. Men vi får se. Det är kallt i vattnet som sagt. Det ligger lite snö kvar i kanten här. Vi får hoppas på det bästa och då kan vi ha ett riktigt roligt fiske här. Så nu kör vi. First cut, boom! Första cut. En liten jävel. Ja, men det är fisk i alla fall. Snyggt, Jonas. Det är snyggt, Jonas. De har mycket. Det finns större. Om det blir pärs på resan, tar du bort skägget då eller? Ja, det kan jag fan lova. Det lovar jag. Då ryker det. Ja, man måste ju hålla vad man lovar. Som ni ser så rök ju skägget igår kväll. Ja, det var helt magiskt. Jag varit jävligt tagen och ja, vilken jävla upplevelse det var. Skithäftigt. Ja, ni får se nu vad som hände. Färs, 121 lång, 11,5. Vi har inte kollat exakta vikten, men fruktansvärt kul. Det var det vi kom för. Fy fan, så skönt. Åh, jag är så skakig, jag vet inte vad jag ska säga riktigt mer. Ska vi ta en release och fira lite? Wohoho! Yes! Fan! Vilken jävla fisk, jävel! Bästa. Vad gör vi då? Firar. Fått en cigarr här. Sen har vi alltid med oss en
i båten. Så nu ska vi knäcka den. Överlåter jag till... Tack. Ebikungen. Jag ser om jag löser det. Det är lite shaky hands. Ja, jag är skakig till och med alltså. Skål. Så jävla gött det känns. Oh, jag är lite mållös. Vad tog han på då? Den här. En Hellboy tror jag färgen heter. Gator York. Riktigt bra. Var det ett hårt hugg? Ja, det var det. Det gick ganska fort. Inte jättelång lina, men ja. Första försöket rätt in i hoven. Tack för hovningen förresten. Jag såg bara ett jävla monster komma mot hoven. Ja. Och vi har ju alltid sagt att vi bränner ju aldrig en hovning. Välkomna till Gymnas Center. Här är ett boende som ligger i utkanten av Storuman. Ett lugnt område. Perfekt för barnfamilj eller kompisgänget. Som ska, ja, vill ha det enkelt liksom. Sovrum, badrum, pantry, kyl och frys. Spis, ja, allt du kan behöva. Och det bästa av allt, nära till sjukt stora gäddor. Så att spana in det här boendet. Jag lägger en länk i beskrivningen. Så let's fish. Just nu känns det här som betesfisk. Japp. Det kan jag bara säga. Jag undrar hur fan han vågar stå här ens. Jag vet inte. Hur ska jag våga stoppa ner händerna i vattnet och ta upp den här? Kolla hur kommer den stå och hugga den här. Jag är livrädd nu. Snyggt. Här är betesfisk här. Japp. Så. Nej. Den är jäkligt redo alltså. Seriöst. Den här behöver inte ens räknas. Jo. André, den här hade fått plats på tvären i din edelsmun. Ja. Jävlar vad de tar alltså. Ja, det behöver man ibland. Jag fiskar så dåligt idag så att jag behövde få lite fisk. Men vi fiskar så långa dagar. Idag tror vi faktiskt en sovmorgon, redan andra dagen. För att vi skulle vänta på... guiden, Nils. Titta, ta pauser och äta ordentligt och sådär. För att annars kommer man inte orka och då... Det straffar sig bara i fisket till slut. Så att... tänk på det. Ät mycket. Fråga André. Han äter jättemycket idag och drog en stor gädda. Ja, jag får käka på gång här. Let's cook igång igen. Thank you.
Ja, vet du? Nej. Vilken badare. På mina fem längsta har jag inte fått en så stor som André än. André har bara fått en, det räcker på. Det är sant. Han kanske ville, han fick ingen ramp just den där heller. Ja, för lite. Vi kommer få en härlig kväll i alla fall. Ja. Har du några timmar på? Ja, vad är klockan? 6:50 och solen står här uppe någonstans. When we wake, hear the birds and see the sun. Side by side our fears are done. All the good times just begun. Let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. Vilde Bill. Vilde Bill, sa jag. Helt galen. Nu ligger mitt spö här. Ja. Vad hände, Andrea? Fick en liten. Det är faktiskt min tredje för idag. Så... ja, men... du behöver inte ha dem här. Nej. Det är lite kontrast. Han är inte... skala. Han är inte stor den här. Men samma bete. Men han högg och sen kom han igen. Så det var kul. Ja, det är... number one. Nej. Ja, men oh, jävlar. Det är ganska fint. Det är ganska fint. Kör. Det var fint. Han har vilken styrka det var. Snyggt, André. Klippte på jävligt bra. Grymt stark var den alltså, vilket hugg. Och den är inte jättestor alltså, men fan vilken fan han klippte på. Den näst största idag. Det kändes som du sköt till spöt. Ja, det gjorde jag inte. Jävligt skönt hugg var det. Jag trodde Linus gjorde en sån igen. Jag bara, tjuff! Fan vilket hugg. Var det gött? Kul. Ja, det var gött. Vad är det beroende framkallat? Nu tror jag de kommer igång. Vad är bäst? Snus eller edhugg? Edhugg. Alla dagar. Edhugg eller k***? Min sambo kommer att titta på det här, så jag kan inte svara på det.
Den där är stor. Jävlar, jag såg fenan. Kolla bilden på den där. Ja, den är stor. Den var stor. Ja, då var den här dagen slut. Det har varit dåligt och sen var det jävligt bra. Sen har vi haft lite trögt. Sen var det bra. Ja. Sen hade vi dåligt. Vi hade ett jättebra tag. Sen var det jättedåligt när drönaren försvann ner i vattnet. Vi hade också ett jävla följe. Och sen är vi här. Ja. 11:30 är klockan. Och jag som har tagit PB måste ju bada, så det är bara att klä sig och köra. Så vi avrundar här nu och glöm inte att tumma upp klippet och prenumerera om ni inte redan gör det. Så ses vi nästa omgång. Let's fish! Let's fish! 10 grader i vatten. Men det gör det. Det var friskt alltså! Lovar. Det är okej. Ja, det börjar domna bort. Ja. Hej då.